Många som bor i stora delar av vårt land upplever att man är bortglömda. Att man inte existerar på den politiska dagordningen. Att den värld som de lever i inte finns i de mediala spaltmetrarna. Varför har det blivit så här? Jag heter Emil Broberg och är vänsterpartist. Tillsammans med min hund Lisa ska jag under den här sommaren ge mig ut och besöka ett antal olika verksamheter, människor och företag över hela Östergötland. Jag tror att det här kommer bli en jättespännande och bra och viktig resa. Där vi i Vänsterpartiet kan få med oss massa nya förslag som vi ska kunna driva politiskt de kommande åren. Nu är jag på väg och ska träffa Helena som faktiskt är min svärjerska. Och anledningen till att jag har bokat in det här stoppet på min resa runt i Östergötland är för att Helena har faktiskt gjort en spännande resa att ha bott i stan och flyttat ut med sina barn på landsbygden. Och startat ett liv med företagande och många andra utmaningar och svårigheter som man kan se här. Och jag vet att hon har massor kloka kunskaper och åsikter om det här med att bo och verka på landsbygden. Helena, du valde ju för massor av år sedan att sadla om och flytta ut på landet. Vad var bakgrunden? Vad var tanken? Ja, men jag har jobbat med miljöfrågor i hela mitt liv. Och jag har sett varje år nästan exponentiellt hur allting blir sämre miljömässigt. Så till slut så kände jag att nej, men ska jag klara mig och min familj, då är det bästa förutsättningen att bo på landet. Ja, men jag ville jobba med andra saker. Jag ville välja mitt liv mycket mer och det tycker jag att man har förutsättning att göra på landsbygden på ett helt annat sätt. Hur har det gått då? Hur har du kunnat välja ditt liv? Det har jag. Men det är ju väldigt slitigt och inte för att det är hårt jobb utan för att förutsättningarna är så tuffa faktiskt. Jag upplever ju en enorm orättvisa och ojämlikhet mot landsbygden. Man pratar ju om den urbana normen och den tycker jag är så himla tydlig. Ja, men landsbygden, helt otroligt, för jag kan inte tänka mig ett bättre liv faktiskt. Och ett friare liv och ett liv med mer egenkontroll. Men helt otroligt så porträtteras ju landsbygden som att det bara är besvärligt och svårt och att landsbygden bebos av korkade lantisar. Ja, nu vet jag att jag är lite långsint, men även från ledande politiker så har ju det faktiskt uttryckts att lantisar är mer korkade än stadsbor. Det där tror jag faktiskt sipprar ner och färgar av sig när det gäller investeringar till exempel. Man investerar inte i landsbygden, man kan ge lite stöd till landsbygden, till vägar och så, men i städer investerar man. Och allt sånt där gör att det blir ju tuffare. Man får ju verkligen ha en stark motivation och ett driv och vara en mångsysslare och hela tiden lösa problem när man bor på landet, för det är ingen som löser det åt en. Istället är det ju snarare så att nej, men då tar de kollektivtrafiken och posten och biblioteket och skolorna och vårdcentralerna och allting blir väldigt svårt. Och ändå väljer man att stanna kvar för att det är verkligen det bästa livet så. Det är lite som det du beskriver, nästan lite som att de som har makt och inflytande över samhället har att det är en stor del av vårt land som man har glömt bort eller glömmer bort. Ja, det tycker jag verkligen. Och där i så ligger det här med min jättestarka känsla av att det är faktiskt orättvist och ojämlikt. Så. Jocke håller med. Ja, han håller med. Come all you young rounders, and a story I'll tell of the promise of heaven. Om man tillhör den del av befolkningen som bor i ett område som man upplever vara bortglömt och bortprioriterat, vad tänker du att det gör med människorna där? Det är nog samma känsla som alla orättvist behandlade grupper känner. Och den finns jättestarkt, tror jag, på landsbygden. Där man kämpar och är väldigt... Ja, men innovativ, det finns ju sådana krafter. Jag har ju aldrig träffat så mycket drivna företagare som när jag flyttade ut på landet. Och man löser problemen åt varann och man fixar och donar och trixar på ett sätt som jag aldrig var i närheten av att se i en stad.
ja, men man misstror systemet. Så att lite ett demokratiproblem blir det ju ifall fler och fler börjar så här, nej, jag skiter i vad lagar och regler säger, för att nej, men det gäller ju inte mig. Fördelarna gäller tydligen inte mig, och ja, då struntar jag i det andra också. Mm. Ja, men om du fick möjlighet att skicka med en önskan till, så att säga, politiken, en prioritering, vad skulle det vara i de här frågorna? Behandla inte landsbygden ojämlikt. Landsbygden har just nu en känsla av att det är faktiskt orättvist och det är faktiskt ojämlikt, och vi ses som ja, men korkade lantisar som inte kan eller som inte förtjänar, eller jag vet inte, investeringar och framtidstro och hopp. Och det vill jag ha en ändring på. Jag vill att man ser oss som jämbördiga med de som bor i storstäder. Vi är lika smarta. Jag tycker vi är smarta. Jag tycker att det är riktigt sorgligt att så många som bor på landsbygden upplever att de skiljas på ett negativt sätt, som kanske mindre värda eller mindre begåvade än andra. Jag tycker också att det är verkligen illa, så som Helena beskriver, att det finns en geografisk ojämlikhet där landsbygden får stå tillbaka när det gäller välfärd och många andra delar av vårt samhälle. Det är något vi måste ändra på.